Ojsan! Hej på er, Rickard här och välkomna till min kanal. Idag är det fantastiskt väder. Solen har tittat fram lite grann, men den stack igen. Oavsett så är det 10 grader varmt, snön är borta och det är alldeles underbart. Ska jag lova er. Så att planen är idag att försöka få ner det här trädet. Och det här trädet, det är en ask. Jag sa fel i förra avsnittet, jag kallar det för en asp. I mina öron låter det ju nästan likadant, men för en träkunnig så är det ju en jäkla skillnad. Ja, då är det dags att fila grensågen lite. Och där är inte jättemånga tänder att fila, men de måste vara skarpa. Så, nu känner jag en vass igen. Det är liksom en halv sekund på en sten så är det en jätteslö. Ja. Skyddet! Ja,
är något av det bästa jag har byggt alltså. Riktigt jäkla bra. Men nu har jag i alla fall plockat ner vindkraftverken så de inte blir krossade om trädet landar över boden. Nu ska jag såga ett jack i trädet så jag kan få in domkraften. Så jag ska använda den för att tvinga dit trädet dit jag vill. Nu går huset. Han också. Ja, nu är jag en av dem som man ser på roliga klipp på TV och på YouTube som fäller trä rakt över sina hus. Alltså om det hade blivit, hade inte trädet vridit sig så hade den fallit rakt dit jag ville. Men när jag slog in kilen så börjar trädet vrida sig lite grann. Såklart skulle jag haft en vinsch och en vajer så som jag hade på granen där borta. Thank you.
Så går det när man är en klant. Ja. Men nu har jag ju något att visa grannarna. De grannarna som går förbi här, nu har de något att titta på. Och så kan de klia sig i huvudet och tänka, vad är det för en idiot som har hållit på där? Jo, det är jag. Det är jag. Det bjuder jag på. Men den här lilla grillen från Lidl, den är helt suverän. Och den är billig. Och så är det även bra med engångshandskar när man ska skydda maten från skitiga nävar. Slipper man tvätta fingrarna. Åh, vad gott! Cariño, la comida está lista! Så, då är det en ny dag och nu ska jag då försöka få ner det här trädet från taket. Hoppas att det går bra. Som ni ser är det jättefin sol idag. Underbart. Jag mötte två motorcyklar på vägen hit. Så då känner man liksom att nu börjar det bli vår. Och sen alla de här fina ljuden som fåglarna gör. Det är ju också en vårtecken. Ja, självklart kommer det komma lite frostnätter till och kanske lite snö. Men ändå så börjar våren. Den står och knackar på dörren alltså. Den gör det. Ja, det är bara att sätta igång. Jag har många timmars jobb här. Jag vill inte. Nu tror jag att jag har försvagat den grenen så mycket så att den går mitt av när jag kapar av huvudstammen. Frågan är bara, var ska jag göra det ifrån? På ett säkert sätt. Och biltemasågen vill inte gå. Stilsågen har en jättedålig kedja. Alltså, där är 1,5 mm kvar på tänderna. Så att det är ju inte så jäkla bra va. Men jag får slipa den en gång till. Och Ryobi-sågen, ja, det är ganska tjockt. Jag vill ju att det ska gå fort. Nu har jag med mig monstersågen, Husqvarnan 3120. Men den är tung alltså. Jag vet inte om jag vill stå och fäkta med den där uppe. Men då kapar jag av den på ett par sekunder. Nej, inte ett par kanske, men ganska fort. Problemet är ju när man kommer igenom. Då blir det mycket vikt att hålla igen. Så då vill man ju ha en lätt såg. Ja, och sen är det så frustrerande. Jag har ju inga fler kedjor. Kedjan på biltemasågen passar inte på stilsågen.
Och på Ryobi-sågen passar inte heller på stilsågen. Så att, ja. Åh, köttigt. Det är duktigt irriterande. Och kedjan på Ryobi-sågen tror jag är riktigt dålig kvalitet. För den blev slö jättefort igår när jag sågade här. Ja, det var kanske mycket sten och smuts och skit i barken på asken här. Det vet jag inte. Men den blev alltså slö hypersnabbt. Och det är ganska frustrerande. Ja. Många som tycker detta är roligt att titta på. Ja, det är lite obehagligt det här, men ja. Jag är helt säker på att den trillar rakt ner, för den är så jäkla tung. Nu ska jag ta och såga av den andra grenen så att den absolut inte hänger kvar i den. Och så kör jag denna, för det är den lättaste sågen. Om hela stocken vrider sig. Jättedumt. Jag håller mig i vägen här. Så kör vi med en hand. Mina beräkningar stämde. Yeah.
Detta var ett bra fyspass. Jag är riktigt, riktigt nöjd. Håller jag på så här resten av våren och sommaren så kommer jag gå ner många kilo. Och det behöver jag. Ja, som sagt, när ni fäller trä, var försiktiga. Ja, jag skulle kopplat en vajer och dratt ner det så som jag gjorde med granen här borta. Definitivt. Men jag var lite väl kaxig. Jag var det. Och jag har aldrig använt kil när jag sågar träd. Jag har faktiskt aldrig gjort det. De få träden jag har sågat har jag lagt exakt som jag har velat. Men nu när jag använde kil så blev det en vridning i trädet och det tänkte jag inte på. Skänkte inte en tanke på det. Men när jag la det sista snittet så bara såg jag hela trädstammen vred sig. Ja, nu går huset. Då visste jag direkt, nu är det kört. Ja, det viktiga är att ingen kommer till skada. Nej. Tusen tack ska ni ha för att ni tittar på min kanal och tack till alla som prenumererar. Och tack till alla som skriver fina kommentarer. Det är jättekul att läsa. Det enda jag inte tycker om att läsa, det är negativitet. Hörs vi snart igen och till dess får ni ha det fantastiskt bra. Hej!